Den här golfskolan, den handlar om att träna smart. Träna smart är egentligen att jobba sig framåt i sin utveckling med fokus på att ta ett steg i taget, att lösa en uppgift i taget. De här uppgifterna ska helst vara tydliga, de ska vara realistiska, inte för svåra, inte för lätta. Och det ska vara möjligt att när jag har provat mig på dem, testa ut faktiskt, har jag klarat eller inte. Hela den här golfskolan är byggt upp efter de här principerna som har som mål att inspirera dig till mer och bättre golf. Vi önskar tacka dig för att du önskar följa oss här på golfskolan och lycka till med din golf i år.